Malina som hade förut på Tolvfotan, Rios, Skandershot, klass 6. Jag satt den på mitt enhandsbur. Affinity Switch 10,6 i klass 8. Och detta spöet har på något vis seglat upp som favorit när det gäller enhands. Och som det kallas för Switch då, så är det väldigt ytterligt att använda bägge händerna. Och det gör jag när jag går över på att kasta med vänster hand. Det är för tungt för mig att kasta enhands med vänster. Det går, men det känns i händerna. Men som ett vanligt enhands med högerhanden så känns det helt magnetiskt. Det trycker bra genom den svaga vinden. Jag har den borta också. Och utför det vilda spusken. Vi tänkte utföra det snabbt 10, det här är på och det vanliga spejkast. Det är utför det boken och då blir det bra där borta. Sen då när jag går över på min vänstersida då, så går jag som sagt på till bägge händerna då. Det fungerar alldeles ypperligt också. Den här hunden kollar skjutlena. Man får hoppas den håller sig så. Men kanske inte är så kinkbenägen då när man, när den är så mjuk. Så vi hoppas att den är så. Det är så fint när det är så lätta linjer då, lätta dumpar då. Ja, ni kan ju se när jag kastar det här, så använder lägga mitt pekfinger uppe på det. Det är kanske inte det optimala. Man säger att man ska ha tummen där, men nu är det så att jag har så jävla ont i min tumme, så jag kan inte använda den så tydligt. Då lägger jag upp pekfingret istället. Det är bra för mig. Vinden här, så att man ska inte bli så långt. Det är fantastiskt fint. Men det är klart, här blir lite tyngre när vi, när jag hänger på en intermediate spets eller en långt trea då. Det är typ som flytningspets eller flytningspets här nu. Bara Esbjörn tar och testar idag, så han vill testa. Jag testar med det hem färg idag, men jag tror bara det är ändå. Ja,